Nyholland DM120. Väger 5998 kilo. Netti 64 meter vid för Tommy Heselius från Kojoki. Med Nyholland DM120. Med andra ord just sett två första deltagarna i klassen under 6000 kilo. Nästa deltagare tävlande på banan är Greger Spik från Kronoby med Fiat F110, årsmodell 92, 110 hästkrafter, 6 cylindrar, väger 5900 kilo. Greger Spik från Kronoby. För Greger Spik, Kronoby, med Fiat F110. Tredje deltagaren och för tillfället så har vi Robin Heselius drog full. Tommy Heselius ligger på andra plats och tredje plats tillfället för Greger Spik. Men det är många kvar ännu. Jag ser vi Steve Björklund från Kronoby även så. Med John Deere
40-40 Ottean sortmodell 6,6 liter med turbo. Standard 110 hästkrafter, men här skulle kunna vara närmare 200. Har tidigare placeringar från 2010 så hade första plats klassen under 8,5 ton. Väger idag 5976 kilo. Deltagare från förr deltog även i klassen under 4,5 ton. Ronny Lindholm har vann även klassen under 4,5 ton. Nu har uppgraderat sig. Denna klass väger 5994 kilo. Tidigare pollingresultat för Lindholm att han kom i fjol. 2011 så kom han på andra plats. Väger 5994 kilo. Placering från i fjol tredje plats. Göran Inborg. ...90-65 för Göran Inborg. Han går i. ...5946 kilo.